Under torsdagen var Landskronas dansstudio i full gång att repetera inför sin kommande föreställning Ki e Fu på Landskronas teater. Närmare 300 elever skapar tillsammans sina lärare en föreställning med sång och dans som är minst sagt galen. Den handlar om en kärnfamilj där vi vänder upp och ner på begreppen lite grann. De råkar ut för lite hemskheter och får besöka sjukhus. Tidigare har vi kanske dratt oss åt det väldigt glada hållet och nu blir det åt det mörka hållet. På fredag kväll är det premiär. Totalt kommer 5 föreställningar att framföras på teatern med dansare som är från 4 år och uppåt. 15-åriga Emma Andersson är en av dem. Hon är med i hela 11 nummer. Allt är lite svårt ibland när det gäller att stå på scenen. Man ska fixa placeringar och alla ska vara här. Man ska se till så att alla har sina rätta kläder. Det är lite sånt, men det brukar fixa sig. Att det är så många olika åldrar, alla älskar att dansa. Det är jätteroligt bara. Att vi har tränat inför det jättelänge och man har verkligen sett fram emot det. Och det är bara så kul att bara stå på scen och så kommer det mycket folk och kolla. Och ja, man ser fram emot det hela året liksom.